Hallå på er, jag befinner mig i fantastiska Karlstad. Ska alldeles strax överraska Sara och Maria och berätta för dem att de ska tävla i Drömpyramiden. Och här står jag med vänner och familj. Hur är stämningen just nu? Vad känner du? Eller hur? Visst är vi lite nervösa också? Lite grann? Ja. Och här bakom oss ska det spelas bilbingo. De tror ju liksom att de ska spela lite, vinna lite och sådär. Vi är lite nervösa. Jättenervösa. Det här kommer bli så bra. Nu kör vi! Maria har varit ensamstående mamma med tre barn och haft det ganska kämpigt. Sara har varit den som har stått vid sidan av och hejat på mamma och hjälpt till när det har behövts. Maria har förlorat sin bror och sin mamma i cancer. Sen fick hon det själv. Det påverkade Maria ganska kraftigt. Hon blev deprimerad. Jag tycker verkligen att de är värda att vinna Drömpyramiden. De har varit med om så mycket och de skulle verkligen förtjäna det här. Det vore så kul om de faktiskt kunde få vara med om någonting positivt för en gångs skull. Är ni med? Hallå! Sara, ser du vad jag ser? Va? Nej, kanske! Var ni klar, eller? Är det bra med dig? Ja! Gud, jag har aldrig blivit så bra att se någon förut, tror jag. Är det sant? Ja! Hej, Sara! Min bror är jättebra! Jag har roliga nyheter till er. Det är nästan att ni ska vara med i Drömpyramiden! Kanske har vi fått ut en kramkalas! Yes! Vi är supertaggade. Ja, jag tror inte det finns procent en gång på hur det känns. Alltså. Man vill bara liksom... Nu vill bara köra, liksom.